but you can dip your feet every once and a little while. You sit there with your heart ache, waiting on some beautiful day to save you from your own ways. You pray forgiveness, watch him die. Here he comes, he doesn't look a thing like Jesus, but he talks like a gentleman, like you imagine when you were young. Like you imagine when you were young. But more than you'll ever know. The Killers When You Were Young. Nicky, vad säger du? Du jag gillar den popösa rörelsen, Simon. Brandon Flowers, sångaren i The Killers, är en oerhört karismatisk, snygg och väldigt behaglig röst har han. Och jag skulle vilja säga detsamma om dig ikväll, Simon. Ja, man får så mycket associationer. Dorian Gray till exempel. Mm. Tjusigt, du har gentlemannastil, elegant. Istället för att springa runt så här som man skulle kunna göra så står det bara majestätiskt. Bowie-videon Heroes kan man gå in på YouTube och så kan man se exakt samma pondus. Fan, jag tycker du är så ja. Cool, alltså. Jag måste säga en sak, Simon. Din röst är övermäktig. Och idag, du behöver inte vara en lunatic, springa runt och vara galen. Du bara går och levererar med en otrolig pondus i rösten. Grattis till dig, säger jag. Tack. Ja, jag tycker att det här var klockrent. Bra, perfekt val för dig. Fantastiskt. Jättebra. Härligt, Simon.